Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Idag ska vi göra någonting skitkul. Vi ska unboxa Morphe's Mystery Box. Och jag har köpt två stycken, så det kommer två videor. De kommer direkt samtidigt. Och det här är The Surprise Box. Det här är 9-piece face och eye collection. Så det här är alltså den stora. Den kostade så mycket som 58 euro. Så 600 kronor ungefär kostar den här. Och det är alltså, jag vet inte vad som är här i, utan det är en surprise box. Jag har också köpt ögonvariationen, så det ligger uppe i en egen liten video. Men vi hoppar direkt in i den här. Den är alltså sealed fortfarande. Jag har inte öppnat den eller kikat eller på något sätt och vis. De släppte den här nu i slutet av året och äntligen har den kommit. För er som inte vet då, så är Morphe ett amerikanskt märke. Jag har beställt den här från Morphe's europeiska hemsida, så det är ingen tull eller extra avgift på något vis. Men, oh, I'm excited. Jag vill inte se allting på en gång. Okej, jag tror jag ska göra så här. Jag ser det stora först. Så jag tycker vi kör igång förresten, det var det jag skulle säga. Och allting som jag kanske redan äger eller inte vill ha kommer jag att tävla ut sen vid ett annat tillfälle. Men nu kör vi igång alltså. 58 kronors boxen, face och eyes. Det första är en palett och det är 35R. Det är ingenting som kommer upp i mitt huvud direkt vad det här är. Det är säkert en ganska neutral, det tror jag. Jag tror inte de skickar med... Okej, det är i alla fall deras nya förpackningar, de nya plastförpackningarna. Okej, beautiful! Superfin, neutral, det är blandning mellan... Åh, det här älskar jag! Det är matta här och det är skimriga här ute. Jag tror inte att jag behöver spara den här paletten. Jag har dock inte så många neutrala Morphe-paletter. Det här är ju dock en dröm för folk som gillar neutrala, så jag får väl se. Jag tänker inte swatcha den här ifall att jag inte kommer ha den kvar. Men alltså, wow, den här... Jag gillar Morphe's ögonskuggsformula helt okej. Det är ganska billigt för prislappen. Så, ja, nej men alltså det är ganska billigt för vad du får liksom. Så jag stoppar tillbaka den här, tänkte jag, i förpackningen så att jag kan lägga ifrån. Men det här är alltså 35R Ready Set Gold. Verkligen ett passande namn. Men snälla, gå in i kartongen igen. Det var alltså grej nummer ett. Jag tror att Morphe's paletter kostar sådär 23-24 euro, om jag inte missminner mig. Då öppnar jag lite här. Jag tar något bara. Här är en pensel och det här är deras R39 Tapered Blending Brush. Den här kommer jag definitivt vilja ha kvar. Nu ska vi se här. Jag kanske får klippa upp den här. Jag ska försöka inte klippa i de här små hårstråna. Så ska vi se. Jag tror inte att jag har den här precis. Jag har ganska mycket, ganska mycket Morphe-penslar. Den här känns jättebra. Den är lite så här, den är lite styv när den är ny. Ja, men varför inte? Den är väldigt lik vad heter det? Sigma E25 som ni vet att jag älskar. Jag har en liknande, eller jag har faktiskt flera liknande ifrån Morphe. Det här är den senaste. Det här är en av mina favoriter och det här är M433 ifrån Morphe och den här är väldigt väldigt lik, alltså R39. Taggad, mycket bra penselval. Ska vi se här, här är någonting. Blushing Babes, Pop of Pink, Blush Trio. De här har jag velat testa länge för det är många som säger att de här är riktigt bra. Så det här är alltså tre stycken blushes i den här. Nu ska vi se. Okej, papper. Hur fin, kolla vad fin. Det här är way up my alley. Jag är ju inte jättebig fan av rouge. Men jag köper väldigt sällan rouge också, så det är väldigt kul att kunna få så här. Jag har faktiskt tittat på de här flera gånger. Jag tror att det är den här som jag har tittat på allra mest. Väldigt lik Pool Party ifrån Anastasia Beverly Hills-trion. Så den här var ju inte alls dum. Rule Breaker, Free och Spirit. Det är en matt och två typ skimriga, men de ser inte glittriga ut på något sätt. Så det här var alltså Blushing Babes Pop of Pink rouge-trio. Super, superfin. Kommer definitivt att behålla, så... Hittills två paletter, eller en ögonpalett, en blush och en borste. Nästa sak är ett par premium lashes och det här är i färgen Porsche. De här ser skitfina ut, jag har aldrig testat ett par fransar ifrån Morphe, har ni gjort det? Vill ni berätta hur de är i kommentarsfältet så blir jag glad. Är ni sugna på sådana här? Skulle ni kunna tänka er att köpa mystery box? Jag gillar verkligen det. Softly cheek with some extra oomph. Men de ser väldigt väldigt långa ut. I like it. De ser sjukt fina ut. De där ser jag fram emot att testa också. Premium lashes. De är i plast, eller? Premium wimpern. Jag vet inte. Jag vet inte om de är... Det ser ut som att de är gjorda i plast. Men super, super fina. Kul!
matte kvar. Sen har jag fått ett Morphe Lip Crayon Soft Matte i en svinfin färg. Det här är Lilas. Lilas. Ska vi få en lip crayon? Ooh! Jag visste inte att de hade de här. De har jag aldrig sett innan. Kolla. Ska vi swatcha eller swatcha? Åh jävla vad mjuk. Kolla vad fin. Jag målar i hjärtat så att ni ser. Jag är en sån estet hörni. Kolla vilken fin färg. Super super fin färg verkligen. Luktar ingenting. Jag visste inte att Morphe hade lip crayons. Har ni testat de här? Jag gillar att färgen står på också. Den här ser jättefin ut. Den får jag nog använda imorgon. Jag stoppar väl tillbaka den här så att jag vet när jag sammanställer. Så en läppprodukt, ett par fransar, rouge, en pensel hittills och paletten. Det är en till. Ooh, nice. Här i är det en pensel och det här är R34 Deluxe Blender. Ooh, okej. Det här ser ut som The Perfect Blending Brush. Den här ser väldigt, väldigt lik ut. Några av mina favoritpenslar som till exempel Sigma E40 som också är en svinpopulär pensel, min absoluta favorit. Också väldigt lik, ja vad kan vi ha mer då? Det spelar ingen roll vad den är lik, den är väldigt, väldigt mjuk. So far so good, det här är verkligen två favorittyper utav penslar. Jag trodde typ att de la i lite, du vet, sånt där skit. Men jag vet inte vad R är för kollektion. Är det Rose Gold kanske eftersom det är Rose Gold embossing, bobo. R39 och R34 i alla fall. Superfina. Verkligen två typer av borstar som jag kommer använda. Sedan är det är tre saker kvar i lådan. Jag börjar med den här. Det här är lipstick i färgen Morphe. Ooh, fancy. Okej. Okay. Okej, okay, kolla. Den är svinfin komponent. Okej. Okay. The fuck. Den här behöver jag ha kvar. Behöver jag verkligen ett rött läppstift till? Fuck it, jag behåller det. Okej. Den där måste jag använda imorgon tror jag. Jävlar vilken fin komponent. Den här känns riktigt lyxig för att vara Morphe. Det märks att jag typ bara testat ögonskugga går och borstar från Morphe. De har ju så mycket annat roligt också. Det här är alltså Mega Matte Lipstick i färgen Morphe. Är den här gjord i USA? Made in China, jag trodde väl inte det. Men super super fin och som sagt den ser väldigt matt ut. Den där ser jag verkligen fram emot. Jag ska stoppa tillbaka den i kartongen även om jag har swatchat dem. Nu ska vi se, det är lite kvar här i, det är två grejer kvar. Nästa är en pensel till och det är deras Round Contour Brush. Den här är också en sån här jävel som jag får klippa upp. Ooh. Wow. So soft. Okej, okay, jag förstår verkligen vad de menar med contour brush. I like it. I like it a lot. Jag hade nog gillat den här till rouge tror jag. Jättefin, alltså gud de här känns jättemycket bättre än mina andra Morphe-borstar. Alltså i hårstråna, jag vet inte om det här är en finare kollektion eller så. Jag har mest ifrån deras typ bara vanliga, deras Emma, alltså deras Morphe-brushes liksom. Det här är nog någon lite mer fancy kollektion kanske. Känns mycket mer lyxiga så här. Och hårstråna är super super mjuka. Är de här syntetiska tror ni? Har ni koll på det? Alla Morphes penslar syntetiska. Jag tror inte att alla jag har från Morphe är syntetiska. Men jag har också ett par penslar från Morphe som är jättegamla också. Men I like it. Så tre sjukt bra borstar med fokus på ögonborstarna. De tycker jag verkar trevligast. Sedan är det en sak till. Jag tror inte att det är fler saker här i. Det är massa sånt här konfetti ni vet. Sånt här i. Som jag inte... Ja men ni vet sånt här. Så jag ska dubbelkolla. Men det sista som är här i är lipgloss. Ni vet att jag älskar lipgloss nu. Det här är Frosé. Gud vad roligt. Åh jävlar. Damn. Look at that glitter. Put it on my lips. Jag har inget på läpparna för att jag har varit på jobbet. Okej. Den här ni. Den här kommer tanten att använda. Far åt helvete, vad fint. Det är typ peach med typ rosa glitter i. Lever för det. Okej, jag ska stoppa tillbaka den här också. Ifall att jag gör någon typ av unboxing. Så, det var alltså den här boxen hörni. Sjukt bra värde. Jag kommer behålla allting tror jag.
Förutom kanske ögonskuggspaletten. Jag ska stänga den här så att inte de där konfettin åker ut överallt. Men alltså, älskade rårsgrejen. Se fram emot att testa på fransar. Alla tre läppprodukter är verkligen färger som jag skulle kunna tänka mig använda jämt. Tre jätteintressanta penslar. Och då den här stora ögonskuggspaletten. Inte ful på något sätt, men behöver jag verkligen en neutral till palett. Som sagt, ni ser i biblioteket. Det är ju en del där i. Så vi får se, men jag tyckte verkligen att den här boxen var bra. Det här är den första jag spelar in utav de två, så jag får se nu hur den lilla boxen är. Men 58 euro, 600 spänn, värt det, definitivt. Hade jag vetat att det här var i, så hade jag lätt kunnat tänka mig att betala 600 spänn. Det måste jag verkligen tycka. Oj, jag kommer inte ihåg vad, nu slängde jag ner penseln på golvet, standard. Jag vet inte riktigt vad, jag kommer inte ihåg vad det stod att värdet minst skulle vara. Men jag känner mig definitivt nöjd. Superbra. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon och hoppas att ni tyckte att det här var roligt. Ha en fantastisk dag. Glöm inte bort att prenumerera innan du går. Ha det så bra. Hejdå!